Rullar startbilen. Klart för startlopp. 4 V5s första avdelning SCB Karlstads lopp. Vi har hästarna på väg mot startplatsen. Tolv ekipage bakom startbilen svingar distansen 1640 meter. Lopp 4 V5 avdelning 100 meter kvar till start. Startbilen släpper iväg fältet. Tuff körning om täten. Galopp för 5 Super Alsa LL. Till ledningen 7 Open House. 7 Open House. Några längder ner till de övriga. Där 4 Prins TC finns som andra. En bit ner som första i andra spår. 6 Stil. Tredje in är 1 Ricciola. Utvändigt som 2-3 Hug Power, då är 10 GR Emira på gång via tredje. Strax upp till 500 meters passeringen där 7 Open House som leder nu med 10 GR Emira ut 500 meter en 16,3. Invändigt som 4-9 Sugarline, tredje ytter 3 Hug Power har i sin rygg 11 Senani Tequila, femte ytter för 2 Plexus Rick. Invändigt som 5 nu 5 Super Alsa LL. Avslutade gör 8 Julius Hackstable, 12 Altimo. Inga rörelser i fältet. Ekipagen med 800 meter till mål i täten ser vi 7 Open House. Leder med 10 GR Mira på utsidan. Vi har 4 Prins TC i rygg på ledaren. Upp till kilometern med 7 Open House på en 17,3. Alldeles strax in i slutsvängen, 7 Open House. Har dryg längd till andra hästen, 10 GR Emira. Där som tredje 6 Stil. Bättre fart på tillställningen är i slutsvängen. Dryg längdsledning alltjämt för 7 Open House. Där bakom 10 GR Emira. Försöker där bakifrån, men invändigt vid upploppet. 7 Open House. Kommer 10 GR Emira. Kommer vi 6 Stil. Open House håller fortfarande till 10 GR Emira. Med nummer 7, Open House.